Ja, Micke, ni ska ta ett kliv närmare slutspelsplatsen ikväll, och hur ska ni göra? Ja, fortsätta som jag spelat sista en och en halv, två månader tycker jag vi har spelat riktigt bra och tagit mycket poäng. Så kan vi hitta tillbaka till formen som vi hade innan uppehåll här, så vore det jättebra. Hur har uppehållet påverkat er? Ja, det är alltid tufft, men i och för sig har vi förlorat några matcher på slutet också, men vi har känt att vi har en bra form. Men sen fick vi lite skador där i sista matchen, Ottosson fick kliva av och Fimpen också, så att det kan vara bra att få tillbaka de spelarna. Nu är inte Fimpen tillbaka idag, men Otto kommer tillbaka. Hur formerar ni laget ikväll? Ja, Stefan är inte riktigt tillbaka än, utan Gustav står ju då. Stefan har gått på is och han är på väg tillbaka, men vi har ju Mark då som backup. Sen ser femmorna ut som förut, utom att Fimpen då får kliva av sen om man jämför med sista matchen. Och Kryger blev tyvärr skadad under uppehållet då, men kommer vara tillbaka inom kort också. Så det femmorna ser ut ungefär som man gjort på slutet. Hur gör man konkret för att besegra just Luleå? Ja, vi vet att de har en femma där med mycket bra självförtroende med Omark och Harjo. Så det gäller att se upp med dem. Men sen har de ett bra lag, så att de har ju Barteco och den femman också som producerar ganska mycket. Så det gäller att spela tufft och snålt på dem i egen zon. Omark gäller att åka och hålla pucken rätt mycket i vår anfallszon. Inte låta han vända bort oss i hörnerna, utan ligga tätt men ändå ha koll framför målet när de kommer in. Vem kliver fram och tar rollen som matchvinnare i Djurgården ikväll? Jag tror Ottosson gör det. Som vanligt, kan du inte komma med något revolutionerande? Han är ju bäst, så att det... Nej, men han brukar kunna kliva fram när det gäller mycket, så att jag hoppas Otto gör det. Men samtidigt så behöver vi ett bra lagspel, och det som jag visar på slutet, så kan vi fortsätta på det sättet så ser det jättebra ut.